Nej! Nej! Nu blev björnen ledsen. Han var olaglig. Han sköt en björn. Betyder att björnen ska hämnas. Nu kommer björnen med dina attack. Nu är inte björnen fredig längre. Nu kommer. Åh, ja då. Det här är faktiskt inte björnen. Jag vet inte björnen. Jag vet inte björnen. Han är på semester. Det här är Björnsson. Björnsson är det här. Jag är en bra björn. Jag har ändå björnkraft. En stark björn. Björnsson är arg. Ja. Nu ska Björnsson ut och leta. Nu är Björnsson arg. Elaka människorna. Björnsson är arg. Nu ska de få. De var dumma och smiskade björnen. Och slaktade björnen. Nu ska björnen få sin hem. Björnen ska slakta dem. Ja. Roligt. Vad roligt. Björnsson. Kom här, kom in. Kom in här. Okej, förstå. Behöver inte bli otrevliga för det. Springa till nästa stad. Det är bra med lite motion. Nu får jag 1000 steg om dagen. För det är ganska lätt att få. Björnsson. Det var någon där. Ja, Björnsson är arg. Björnsson går till attack. Nu ska du få. Vill du smaka på den? Jag har inte så mycket ammunition i mina vapen. Björnsson, han har inte bara... Han har bra klor. Björnsson vill använda sin shotgun. Eller? Björnsson vet inte. Nej. Vad tråkigt. Skada inte min björn så. Min björn är fredlig. Nej, inte direkt, men... Nu är björn som arg. Och jag hittar massa skott i min vapen. Nu är björn som glad. Nu ska björn som skjuta lite. Nu ska ni få. Ni ska få vad ni förtjänar. Ja då. Kolla här. Inget där. Men i det här huset. Är det ingen som bor i de här husen? Det vet inte jag. Kan man ju vara? Några lite mer skottan. Ska vi ha den här? Eller? Nej. Björnen vill fortfarande ha sitt jaktgevär. Björnsson, han är.
Nej! Upp då! Upp då! Upp då! Nej! Oh, pengar! Pengar är bra! Pengar är bra! Björnsson vill ha pengar! Björnsson har sin lön! Nu ska Björnsson ut och skjuta lite! Björnsson! Åh, jag vet inte. Bra fanning. Nej, vi. Ah! Ta inte på mig! Ah! Det är inte björnjakt! Nej! Jag skulle ju döda dig! Gamla glasspaket! När Björnsson ska få sin sista revansch. Nu ska... Nej. Eller? Jag kan köpa den där. Nu ska Björnsson... Se om man klarar den sista gången. Om inte. Blir han ledsen. Ingen vill göra en björn ledsen. Det är Mexiko. Det var här jag hade förråd från början. Han är genom trappan. Där va? Nej! Vad det var? Men om jag har den här hjälp. Så ge mig hjälp. Oh nice! Björn! Nej. Nej. Det var Att göra det. Vad roligt. Vad roligt. Parkour. Ah. Björnsson ska inleva sina björnbehov. Nu är Björnsson inom björnar. Vad nice det var björnar. Nej. Det här är ett av mina favoritvapen.
Nice. Nej, kanske. Och inte elak mot Björnsson. Nej! Nej, jag vet inte hur ska jag ha det. Kommer han? Ja! Vad roligt! Vad nej, så är det skittig då. Björn som vill inte att någon ser dem. Jag tar för lång tid. Björn som måste spela. Vad var det för något? Nej, jag vet inte. Jag måste vara snabb och så kvick som en riktig björn. En riktig spisk björn. Hej, hej, är du hemma? Oj, här. Åh, herregud, den har jag aldrig sett förr. Nytt vapen. Ja. Vad cool. Den var cool. Nu blir jag klar. Nu ska jag gå och smiska dem här med den här bara. Ah, ah! De ska få smaka på björnvrede. Nu kommer björn. Ah! Den där är jättebra. En björn som jag tror att den här är bättre. Jag måste testa den här i alla fall. Ingen vet varför. Det bara måste. Jag har aldrig sett den här. Nu kommer det här som. Thank you.
Björne har sin Royal Magu. Ska vi dra vapen? Åh nej! Dö! Du ska få smaka på björnraseri. Ah! Nej! Hur vågar du döda en björn? Björnar får döda människor. Människor får döda björnar. Men nej, nu ska björnen gå och vara en björn i det fria. Så att nu blir det... Hej då! Alla björnar där ute! Ja...